réveille quand même. Thank you.
dubbel i fjäll i Norge roda kämpar utan par. Från en inge vårt bröd i alleva. Men vem ska före vår i rune när vi sälla i må? Den första kunden dö värld med sin hand. Den andra kunde stile där innan det var. Men vem ska före vår i rune när vi sälla i må? Den tredje han for under vannet som en fisk. Den fjärde fattig aldrig i mat på dis. Men vem ska före vår i rune när vi sälla i må? Hva med i feiler? Er det bare å begynne på'n igjen? På Dovre fjell i Norge loda kjemper uten bær. Tronen inge vårt brødre. Yeah.